I sentrum av Östra Nyland, omslutet av en gammal jordbrukarbygd och en vacker och vidsträckt skärgård, ligger på det forna lägerby Rustholms marker Lovisa, staden med drottningnamnet. I våra dagar en tjusande fredlig idyll är stadens uppkomst sammanlänkad med krig och olyckor. Freden i Åbo 1743 avslutade hattarnas föga ärorika krig. Gränsen drogs vid Kymmene älvs västligaste mynningsarm, och den nya staden skulle bli en gränsfästning, ett värn mot framtida faror. En mil söderut låg vid inloppet till Lovisaviken på den lilla ön Svartholm en sjöfästning till skydd mot angrepp från detta håll.